Ska vi krocka med Whippet? Ja! Nu smäller vi! Det är som vanligt. Hur ska vi smälla Whippets? Klipp där! Viftar! Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt stuntrace här på min kanal. Hej gott för. Hej! Det känns som att jag gjorde ett intro precis nyligen, men det gjorde jag inte. Nej, för att det är sådana vi är på kanalen. Oj, precis, vi kör gult idag. Ja, jag gjorde en men vänta nu, fingrar sig väl allt orange? Hej då påskip! Ja, det var snäll. Det var bomstopp där. Jag tar den här åt dig påskip, ingen fara. Vi kör utan gasten med fingern, kör med gasten. Ingen fara, fingern löste den. Fingern löste den där själv. Ja, det är bra. Åh jävlar, vad är det här? Kommer jag ens över det här röret ifall jag inte kör kasten? Ja, det är balls. Åh nej, det är en wallride. Åh nej. Fast de här wallrides är ganska nice, för då får man liksom hjälp att flippa över. Ja, men precis. De har respekt. Curb boostar jag nu. Ja, det låter som det. Ja. Jag tror vi gör det faktiskt. Vissa bilar är ju såna. Ja. Snurra i röret. Iskall är du. Du är iskall. Ja, jag är det. Jag är Christy som man whip it. Exakt. Som en kaffelatte på is. Åh. Oh. Mm. En iced coffee. Figgen, hur går det för dig, Bart? Du skulle inte gjort så där. Jag har haft smitt roliga. Det är ju dags för pensionen. Nej! Det sjukaste är att jag kommer inte ikapp någonting. Jag missade den checkpointen. Är du det? Nej. Hallå, så. Nej, det gjorde jag inte. Jag fick den checkpointen, men jag startade den ändå för att jag är dum i huvudet. Okej. Okay. Aj, aj, aj. Ja, det var ju olyckligt. Det kan jag tycka. Vad dumt. Jag skulle inte starta dem där. Jag trodde fan också att det ska vara så satans långt mellan checkpointsen då. Jag trodde jag missade checkpointen. Jag hörde inte något blipp nämligen. Jag hörde inget blipp. Nej, du var... Jag hörde inget blipp. Blipp. Åh! Nej! Vad händer? Ja, när du frontar med figgen. Nej! Åh! Oh my god, kom igen nu! Fan, du vet. 40 checkpoints kvar. Allt kan hända. Ja, visst. Det är ganska mysigt. Är det ABC Construction som inte är? Det tror jag inte. Nej, Tot eller vad heter han? Ja. Okej, det förklarar att det var kul här. Toto. Toto. Eller han är U2. What? Det är väl ändå Bono. Ja, Bono heter han. Det är samma skit. Toto Bono. Toto. Toto Bene. Multibene. Åh jävlar, vad tajt det var här. Vad händer här? Det är på taket. Ja. Ska det vara så här? En skålman-stunt. Ska det vara så här? Ja, ja. Jävlar, vad coolt. Det var ganska häftigt. Jag fick lite gåshud. Ja, här är en boll. Sicken grej. Har ni sett tappkan än? Nej! Figgen kommer se den om 5 år i och för sig, men... Tre gånger har jag sett den på bio. Du har ingenting bättre för dig. Tro mig, det är en fucking bra film. Ja, fast tre gånger. Det är bara Star Wars episode. Star Wars. Klipp där! Det är bara Star Wars episode 1 man ser tre gånger på bil. Åh jävlar! Varför flippar min bil så där? Freaky var det. Varför flippar min bil så där? Men ska jag det? Det var coolt det där var! Seriöst, det är en av de bästa filmer jag har sett. Det är det, ja. Det är det på riktigt. Ja, ja. Alien 2 annars är ganska bra. Vet du att... Det är en av de mest högt rankade filmerna på Rotten Tomatoes. Ja, fast Rotten Tomatoes är ju bara rav. IMDb också. Ja, det är i och för sig bättre. No joke. Jag såg ju för fan sist gången att det går på bio hos dig, Chris Pippet. Jag vet att det går på bio. På parken där. Ja, när ska vi komma iväg på bio, hade du tänkt? Vart ska Blubbis vara? Jag kan låna mossa. Hemma och sova, eller? Ja, nej, jag går väl för fan inte på bio utan Karro. Är du dum i huvudet, eller? Nej, jag kan komma. Du är fortfarande utan... Ska du ta hand om Blubbis då, eller?
Men måste du gå på bio med Karo? Jag tycker det är kul att kolla på bio med Karo, ja. Okay. Vi har något att prata om sen. Det har lagt så jävla illa faktiskt. Vi har inget annat att prata om ni inte ser film. Jo, men jag tycker att det finns ju, så har man något kul att prata om. Okay. Rav! Oj. Ni ser det här med. Wow! Nej, det är bara biofilmer. Så vi har nämligen inte haft något att prata om på ett helt år då, Figgen! Ja, men det var så det lät! Det har varit helt tyst hemma. Ja, knappt tyst i ett och ett halvt år. Ja, ett år och en månad. Det är en jävligt bra film alltså. Det är en jävligt lång tid också. Över ett år nu. Och var tyst alltså. Hade jag aldrig klarat då. Hade du varit tyst i ett helt år om du hade fått 10 miljoner? Oh, ja. Hade det? Jag kan vara tyst i 10 år för de pengarna. Inte en chans. Du får inte säga någonting. Du får inte ens sjunga i duschen för dig själv. Du får inte säga något. Du får inte prata med dig själv. Du får inte säga någonting. Ett år. Du får inte säga någonting. Tänk vilken tid för reflektion. Du får inte säga aj när du slår dig. Och då förlorar man pengarna direkt eller? Ja, dirr. Det är inte så att du förlorar en krona varje gång du svär. Utan får man pengarna efter året eller får man innan? Nej, du får den när du är klar. Du får ju inte göra något kul med de där tiderna. Men då är det mer challenge än fucking... Ja, alltså det kan ju vara så här 11 månader och så bara... Ja, jag skiter i det här nu. Då har du wasted. Vi ses nästa race. Det får inget svar. Vi får inget svar på den här frågan ändå. Jag blir förvandlad. Ja, jag trodde vi hade startat challengen. Men, gott folk, hade du varit helt tyst för 1 miljon då? Ett helt år? Nej. Ja. 1 miljon är ingenting. Polski, det finns inte en chans att du hade varit tyst. Nu, hear me out. Du som är så jävla kärlekskrank med människor. Du behöver människor i ditt liv för att överleva. Det finns inte en chans att du hade hållit käften ett helt år för 1 miljon. Vet du vad jag behöver för att överleva just nu? Pengar! 1 miljon. Nej, ja, men du får ju bara efter ett år. Det finns inte en chans att du hade varit tyst för 1 mille. Du behöver ha folk att prata med. Jag vet det, bror. I know you. Vad är det här för bana? Ett lång och kort race. Nej, det var ett kul och kort race. Så var det. Just det. Ett lång och kort... Åh, jävlar. Lång kort race. Vem tog höger? Hatar såna där jädra stopp. Polsk tog höger. Jävlar, vad flög åt helvete. Åh, gudars. Ja, det gjorde. Hur många varv? 7. 1. 2. Nej, 2. Varv. 2 varv! Polski? Var det Polski som flög? Vad fan är det frågan om någon jävla... Oh my god, på riktigt då? Vad gör du med ditt liv då? Vad gör du då? Short fun race. Fan. Fan. Figgen är hack i hälen här. Ja, nej. Ja. Det är nästan lite läskigt faktiskt. Va? Stoppa inte där då! Okej, han är... Inte hack i hälen längre. Han fick så kant. Idle Champions of the Forgotten, vad? Det är spel, jag vet inte vad det avslutas på. Idle Champions of the Forgotten. Jag vet inte. Nej. Jag vet inte vad du snackar om. Ja, men det är någon på min Steam-lista som hela tiden spelar det, så står det alltid Idle Champions of the Forgotten och sen står det... Ja, men det är väl som cookie-clicker om det heter Idle Champions, gissar jag. Ja, det var ingen jävla gissningslek här. Det var... Fan också, då måste jag kolla upp vad det är för någonting. Om det är som cookie-clicker alltså. Ja, du gillar Idle Games alltså. Ja. Ja, fan. Ja, du med. Du sitter i en buske. Oh, ja. Det finns ingenting bättre än att göra det. Busklivet? Ja, men busklivet är... Ja, men det är... Jag kan sitta där och prata för mig själv. Ja, precis. 1 miljon borta. Hej då! Ja, men det har du börjat än, eller? Har du börjat än? Det kommer aldrig börja för dig. Du kommer aldrig klara av det. Du kommer aldrig bli något, min son. Hej! Fucking hell! Darkness. Darkness Falls. Är det en film eller ett spel också? Mm, jag tror. Jag gillar att både Polsky och Figgen är sjukt nära här bakom ändå. Och likförbannat så låter det som att de är aslångt bak. Jag vet inte riktigt vad som händer. Jag kommer inte ikapp.
Nej. Det är för att jag kör som en gud just nu. Är det? Ja, jag gör det nu. Just nu gör jag det. Aldrig kört så här bra förut. Klipp där! Varför gör du så med dig själv? Klipp! Klipp! Klipp där! Du åker i mål! Fan, fan! Tyst! Filofax. Jag har ju en målgång här. Woohoo! Boja, gott folk, där satt den. Åh, nu kan jag äntligen avsluta den här dagen med ett gott humör. Åh, gott av folk, speedway to the bridge nu. Nu ska vi krocka med Whippet. Ja! Nu smäller vi. Det är som vanligt. Hur ska vi smälla Whippets? Klipp där! Fan, fan också! Varför är hela min video blipad? Varför är det så hela tiden? Fick. Det där var inte meningen ens. Det hade jag ingen kontroll över. Ja, din dumma jävel. Det gick ju bra för dig i livet ändå, Whippy. Det var bara för att Figge skulle ha någon att leka med Polski. Whippy tar no... Klipp där! Jävlar, vad... Måste man klippa det? Kan... Klipp där! En vacker dag så måste vi slippa video. Släppa en video, menar jag. Där är det bara mina klipp ja, där med. Kolla där. Tack för vändningen. Ja, varsågod. Dumma jävel. Ni älskar verkligen varandra. Det blev helt, så det blev helt tyst. Åh, oh, gud. Ja, han är med hack i hälen nu. Ja, hack i hackspett. Willys kompis. Du, Figgen, vi är på väg i kapp nu, den här. Tomten utan mustera med. När vi såg på varann och vi krockade lite grann. Na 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 ni du. Ja, Figgen har aldrig varit så här in. Så jävla synkare någonsin. Hade jag varit där bak så hade bara Figgen krockat, men han hade aldrig spelat synkspelet någonsin. Det är för att han har lagt pengar på mig. Han hatar mig. Hatat väldigt starkt. Ja, det ogillar då. Väldigt mycket. Åh, jävla Figgen. Jag behöver mina GTA-pengar, vet du, så jag kan köpa en ny bil en vacker dag. Och så här 100 000 race. Du får ju för fan inga GTA-pengar för att vinna ett race. Du spelar bort allting på fucking harpan på kasinot. Nej, jag är inte alls. Förtal och förbannad lugn. Ja, spela kungen. King Kong, king jag, king är du. Hur många var det? Jävla klipp där! Klipp, klipp. Polski, klipp det på riktigt alltså. Klipp det. Klipp där! Men du ska klippa allt jag säger klipp där, inte bara halvriktigt för fan. Vacker dag så jävla släpps en video som du inte har klippt. Nej, jag lyssnar på den där jävla video. Ja, jag vet inte, Polske. Det gör jag. Ja, jag vet inte. Ja, men det spelar ju ingen roll ändå. Det är ingen som kollar på mina race då, menar du? Idiot. Men det var det värsta. Seriöst. Det var den mest ägningsvärda smällen jag har varit med om hela mitt liv. Är det Figgen eller nu igen, eller? Nej. Nej, det var en fucking bowlingkommorna. Nej, du är där! Det spelar ingen roll om man lägger bleeps, för folk får inte titta ändå, för det bleepar. Fan, vad han bleepar. Han måste ju störa väldigt mycket. Nej, du får inte kolla på detta. Ja, men vi har ju bleepat det! Det är ju ingen svårdom att med kvar längre, ju! Kolla på TikTok istället. Ja, det är mycket bättre för världen. Det finns mycket bra skit där. LOL. Viva la LOL. Viva la TikTok LOL. Titta här. Varför har jag inga videos på min TikTok förresten? För det är bara ångest. Det hade bara... Du hade kunnat lagt ut ett nytt litet GTA-klipp från den här jävla Figgen jävla som håller på min kanal varje dag. Och det hade varit massa videos där. Nu är det inga videos. Och Figgen har gått i det. Figgen ligger sist. Figgen blir förbannad. Vet du om han är förbannad? Ja, Figgen blir arg. Jag är lite arg, ja. Varför då? Jag kör en så jävla dålig bilkörning. Ja. Helvetes. Men Polska, har du sagt till Figgen om det där med handkontroll? Nej, jag har försökt. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera, kika in. Nästa video kommer imorgon. Så ses vi helt sonika där. Grabbarna har ju kanaler också. Vi finns länkar i beskrivningen. Sedan flera år tillbaka. Yeah, boy. Så har ni missat det så, ja, så är det Polska och Figgen jag spelar med. Ses imorgon. Ha det bra. Hej då. Hej, hej. Hej då. Hej, hej.